Yo tô no Leo, order, scream, two operator three, multiplicer two operator theorem, if factor from set and sum and potence. Sorry, two operator three, multiplicer with two operator theorem, sorry, two, multiplicer with two, multiplicer with two, bora fer den här. So multiplicer with two, multiplicer with two, med två, med två. Sen i faktorform sen. Så är det två upphöjt till sju. Som ni ser här kanske, vi har adderat exponenterna. B. Tre upphöjt till två sitter här, nu multiplicerar med, inte sitter här. Tre upphöjt till två, multiplicerar med tre upphöjt till sex. Så har vi tre multiplicerar med tre, den. Multiplicerar med 3, 6 gånger då, 5, 6, då har vi 3 upphöjt till 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 8. Man vet aldrig om jag gjorde fel. Vad ska det stå i rutan? Då har vi 5 upphöjt till 3, multiplicerar med 5 upphöjt till 6, som ni ser redan, vi har adderat exponenterna, så det kolesterol i rutan är 5 upphöjt till, rutan där, upphöjt till 9 ska det vara. Och sen D. Skriv med ord en regel för multiplikation av tal i potensform med samma bas. Skriv med ord. Jag kan skriva när jag serar tal potens i potensform med samma bas adderar jag exponenterna. Oh, kan ni skriva så? Eller ni kan formulera på vad ni vill. Så länge det ska stå att ni adderar. Finns också annat sätt att säga. Om jag adderar, jag multiplicerar a upphöjt till x. Multiplicerar med a upphöjt till y. Så a upphöjt till x plus y. Men de har specificerat att ni ska skriva det i. Skriv med ord. Det var svårt.